Ryggsäcken är på. Malenki står och väntar. Ska ta hans koppel. Jag har gjort stekt ägg för mackor och kokt kaffe. Nu ska jag bara sätta på kopplet här. Jo. Ska vi ta en picknicklunch idag? I en väldigt fint ställe. Väldigt, väldigt fint. Ett naturreservat som jag fick tips om och jag har aldrig varit här innan. Och jag hade tänkt när jag kom hit att jag skulle sova här innan. För här står jag ju hur bra som helst. Men jag är helt utan täckning här. Det är bara nödsamtal på mobilen. Och det gillar inte jag. Inte när jag står helt själv. Dels om det händer någonting, att jag inte kan nå ut. Och så har jag inte förberett mina barn och familj och sånt där om att det skulle bli så. Så att, nej, vi ger oss härifrån sen. Men jag kunde ju inte låta bli att stanna här några timmar i alla fall. Här var en eldplats. Och till och med en sån här man kan sova över i. Väldigt fint. Ska vi se. Jag tänkte jag skulle gå ner och sätta mig här på klippan där. Där står lilla fina. Ska du komma med Linky? Tänk så många sådana här ställen det finns runt om i Sverige. Här kan det ju inte bli bättre att äta sin lunch. Tänkte sätta mig här. Filt för mig att sitta på. Filt till Malenki att ligga på. Kom Malenki, du kan ligga här. Kom. Jo, här. Här har jag gjort till dig. Kan du lägga det där? Där kan du sitta. Och så har vi mer i den här lilla ryggsäcken. Två stycken stekta och de är alldeles varma fortfarande. Ja. Och en termos med kaffe. Så det är torsdag den 3 oktober idag. Och det är så här ljuvligt väder. Fortfarande. Nu känns det som vi har haft det här vädret väldigt, väldigt länge. Skål säger man ju inte. Happy lunch eller vad säger man? Glad lunch. Nä, tycker du inte vi ska gå? Eller tycker du att vi ska gå menar jag. Men jag vill gärna sitta här en stund. Åh, det är så ljuvligt. Det är vindstilla. Jag väntar på att kaffet ska svalna. Tog av korken. Eller där man dricker ur. Alltså. Varför finns det inte internet? Då hade jag stannat. Nu ser jag på min mobil här att det är liksom knappt nödsamtal längre. Utan bara en sån här ring. Och det gillar jag inte alls. Något annat jag inte gillar, det är vad jag har gjort på förmiddagen. Då har jag varit hos tandläkaren igen. Numera så... Ni som har hängt med ett tag vet att jag höll på ett helt år nästan med att jag tappade en framtand. Och att jag har en stor tandläkarskräck så att jag hade inte varit hos tandläkaren på jättemånga år. Och nu var det dags för den årliga kontrollen.
Fast det var bara ett halvår sedan jag var där, knappt det. Jag var där i slutet på april, maj, juni, juli, augusti, september, oktober. Ja, det är 6 månader sedan. Och då var det ju mer grejer att göra. Nu var det att laga hål. Och så sa hon så här, använder du de här tandstickorna? Och jag sa, jag gör inget annat. Jag har hela fickorna fulla. Alltid bär jag med mig såna här tandstickor. Men då hade det tydligen blivit så att alltså vi provade ut dem. Ja, hon hade någon förklaring om att tandköttet drar sig tillbaka eller något sånt där. Så att de har inte hjälpt. Så nu emellan tänderna. Jag blev så trött på det och så kostar det ju massa pengar då, även om man har det här statliga tandvårdsbidraget. Det blev ju nästan 1 000 kronor billigare. Men ändå. Pengar, pengar, pengar hela tiden. Och så gör det ju ont. Jag är rädd. Men de är ju duktiga där på att ta hand om mig. Men ja, så nu har jag det att göra innan jag reser iväg i vinter, eller i november. Jag vet inte, jag kanske hamnar i Danmark i vinter. Är det ljusare där? Jag bryr mig inte så mycket om det är kallt, men jag vill bort från mörkret. Med tanke på min budget så kanske det inte blir så lång resa. Eller så väldigt, väldigt långsam resa. Ja. Det sänkte mitt humör i alla fall. Då var det här välbehövligt att komma ut i skogen. Men klockan börjar närma sig 3 tror jag. Och jag har ingen aning om var jag ska ta vägen i natt. För jag har ju åkt en bit ifrån Göteborg. Ute i skogarna. Jag tror inte jag är så himla långt ifrån Alingsås. Även om jag kom upp via E45 mot Karlstad. Jag kör på väldigt små grusvägar upp i det här. 1 mil in i det här naturreservatet. Häftigt. Och vad jag vet så är inte ens detta uppe på Park for Night än. Så jag kommer inte säga vad jag är. På tal om det, så innan jag körde efter tandläkaren så hade jag ju bestämt mig för att ta mig åt det här hållet. Och då åkte jag via fritidscentret, är det väl. Där de säljer hus, KaBe och Adria. På Hisingen. Och köpte såna här kuddar till kemtoaletten. Eller kemtabletter, eller vad heter det? Kemkuddar till toan. För det var slut, så det behövde inte fyllas på. Och då var det väldigt lugnt där. Så att det kom in både en och två kunder i affären som kände igen mig. Och så började vi prata med säljaren som tog betalt. Och så frågade jag honom hur de ser på det här med alla förbud som kommer upp. Och han sa rätt ut, 2, 3, 4 gånger. Nej, men vi bryr oss inte om det. Nej, sa jag. Men det kanske biter er i rumpan. Till slut. För att om folk inte tycker det är kul att vara utomhus, för det är förbud överallt, så kanske de inte köper så mycket husbilar. Ja, men vi säljer bara stora husbilar och de vill ha el. Okej, säger jag. Men han hade ingen förståelse för det här att det kommer upp förbudsskyltar. Alls. Jag sa, ni kan väl bara hänga upp en skylt här. Ni behöver inte prata om det, men om det står en skylt här någonstans. Parkering är ingen campingplats. Men, och så han var, det vill han inte. Han sa att det handlar ju om pengar också. De vill ju sälja husbilar. Så. Men ni kanske får tänka om. Vi kanske får hjälpas åt, säger om ni vill fortsätta att sälja husbilar i framtiden. Det kanske inte blir så kul för folk att ha husbil. Ja. Nej, jag ska inte hålla på och prata varenda video om det. Men jag bara
tänkte att jag kan ju berätta och hoppas att ni gör likadant. Ta alla tillfällen i akt. Här får man stå. Det står inga skyltar att det är förbud eller någonting. Och jag ser att folk har hittat hit, för det ligger toapapper i naturen runt omkring. Tråkigt. Alltså jag känner att jag är bara sur nu för tiden. Det är svårt att vara så där superglad hela tiden. Men vädret där är ju fantastiskt. Så jag ska njuta av det och sen ska jag köra en bit härifrån och se om jag får täckning så jag kan hitta något ställe att sova i natt. Så fint här. Det är lite magiskt tycker jag. Vad säger du? Har vi det bra? Lunch. Middagslunch. Så jag kom på att jag har en väldigt dålig kniv. Att jag äter. Sen jag bodde hos mamma i somras så äter jag. Jag blev väldigt hungrig vid lunchtid. Men jag åt så regelbundet då. Jag är inte riktigt van vid det. Jag var jätteglad igår på Lidl. Hittade jag en sån här liten falukorv. Och så har jag knaprat redan på en litet blomkålshuvud. Och så morötter. Så jag ska koka morötter. Koka lite blomkål och steka några falukorvar. Det blir min middagslunch.
Den var jättegod. Jag var jättehungrig. Klockan är typ 1:30. Efter det där fantastiskt fina stället, helt utan täckning, så åkte jag till Gräfsnäs, till Slottsparken där man får stå med husbil. Så där stod jag i 2 underbara dagar, 2 nätter, och gick alla de där fina, fina promenaderna. Men under den där tiden jag var där, och fortfarande, så har jag mitt huvud varit ockuperat med det här som jag drabbades av där, att jag var helt utan täckning på mobilen och kunde varken nå omvärlden eller bli nådd av omvärlden. Samma dag faktiskt på kvällen så fick jag ett meddelande från en släkting som hade flera gånger försökt att få tag på mig under dagen och undrade vad det var. För han sa att det gick inte att skicka sms och det gick inte att ringa mig. Och jag sa då, nej, jag har varit helt utan täckning. Så att då fick jag ganska fort ett bevis på, nu var det inget allvarligt som hade hänt, men det kunde ju ha varit det. Det kunde ju ha hänt någonting där jag behövde bli nådd. Och sen så spann de här tankarna vidare. Vi pratar om mobilen som ett, vi sitter alldeles för mycket vid mobilen, vi scrollar för mycket. Och jag håller med, jag är beroende också. Och då har jag tänkt som mobilen som negativ på det sättet. Och sen har jag inte funderat så mycket på den här andra delen som har slagit mig nu, hur otroligt viktigt det är för mig att ha täckning, att ha den här mobilen. Och ju mer jag har tänkt, så har jag tänkt, det är ju faktiskt så här att jag hade inte ens kunnat leva det här livet. Jag hade inte kunnat bo på heltid på det fria sättet som jag gör, om det inte hade varit för mobilen. Visst hade det säkert gått, men jag hade fått planera jättemycket mer. Jag hade fått berätta för någon. Och förmodligen hade det blivit något av mina barn som jag hade sagt, nu kommer jag åka dit. Nu kommer jag vara i det området, nu kommer jag göra så. Och så hade jag ju lagt någon slags ansvar på dem att veta, liksom, om inte jag hörs av, så måste de göra någonting. Och det har ju varit en press för dem, en oro, kan jag tänka mig. Och den oron vill jag absolut inte lägga på mina barn. Jag vill ju inte att någon ska drabbas av mitt fria liv, utan det, att jag bor i en husbil är ju något jag har valt på egen hand. Men i och med att jag är ju inte helt ensam. Alltså jag har släktingar, jag har föräldrar, förälder, jag har mina barn, jag har barnbarn. Så har jag också ett litet ansvar. Det låter så tungt ord, men jag hoppas ni förstår vad jag menar. Alltså jag kan ju inte bete mig på ett sätt som gör att andra får jobb med att jag lever som jag gör. Och tack vare mobilen då, så behöver vi ju inte ha den här. Jag kan bli nådd och jag kan nå ut. Och det är för att, alltså, mobilen i sig är ju inte den som gör att jag kan, utan det är ju det här att det finns täckning då. Jag har Telenor som abonnemang, för att det är det som ger mig bäst surf utomlands. Jag har ju 100 gigabyte när jag lämnar Sverige. Så det har ju funkat bra för mig, men det funkar ju inte riktigt överallt.
Ibland funderar jag på att skaffa ett, jag har möjlighet att ha ett extra simkort till mobilen, så jag funderar på att köpa något kontantkort, någon lösning som med något abonnemang som når Telia-master, för de har ju lite bättre täckning. Men jag tror inte att de hade här täckning där heller, där jag var då, i det här naturreservatet. Men som sagt var, jag ska inte prata för mycket om det här, men det slog mig. Jag får ofta frågan, vad är det viktigaste prylen? Vad kan du absolut inte vara utan när du bor på heltid i husbilen? Och jag har aldrig någon gång sagt mobilen eller teckningen. Men det är det. Nu, det har slog mig jättehårt, med liksom bomb ner i huvudet på mig, att det är den viktigaste prylen av alla. För det möjligen gör att jag överhuvudtaget kan leva det här livet jag lever. För att orsaka så lite krångel som möjligt för både mig och mina anhöriga. Ja. Det blev liksom lite nya tankar. Jag har ju som sagt varit känt ibland att jag är alldeles för beroende och jag lägger för mycket tid. Men samtidigt så är det mitt jobb. Det är faktiskt ett arbete jag har, att kunna vara online och förmedla vad jag gör. Det är det som till slut leder till inkomster för mig. Hade jag inte haft mitt Instagram och postat det där, så hade jag ju inte blivit kontaktad utav förlaget om att skriva en bok. Så allting bygger ju på att jag har en närvaro på sociala medier, och för att kunna nå ut där så behöver jag ju också nå ut. Alltså ha täckning. Och det är klart, det är bara en inkomst, det är bara pengar. Och jag hade inte då tänkt på, tänk om jag ramlar. Tänk om jag hade ramlat där på klipporna och brutit benet. Jag är ju inte den som liksom funderar ut orosgrejer. Jag är väldigt bra på att inte oroa mig i onödan. Använda min energi till att ta tag i problemet när det väl uppstår. Och där i ligger väl kanske det här mitt säkerhetstänk också. Alltså jag kan inte... I det sättet att tänka så måste jag också tänka mig för. Och då blev det här med mobiltäckning. Det är superviktigt. Ja, nu ska jag inte fortsätta att bluddra här. Jag är ute och går på en promenad här i den vackra Arendal ut mot fyren. Sätter mig hemma sen och redigerar videon. Och bara njuta utav den här dagen. Det har varit en lång förmiddag. Jag har haft 2 besök idag i husbilen med härliga följare. Så det glädjer mig jättemycket när folk hör av sig och säger att de ser mina videos här. Och båda två sa att de stöttar mig i kampen för det här med parkering inte är en camping. Så jag verkar nå ut med det där budskapet i alla fall. Men nu ska jag sluta. Så tack för att du har tittat. Ge mig gärna en tumme upp. Skriv en kommentar. Alltså vi kan ju prata lite säkerhet här. Hur tänker du? Och sen vet jag ju att många av er är 2. Det är skillnad när man är 2. Fast har man ingen täckning, men då kan ju en gå och hämta hjälp. Men jag är helt ensam ute till 99% av tiden. Men skriv gärna någonting om det. Och om du ännu inte prenumererar så blir jag jätteglad om du gör det. Ha det nu så himla gott. Så hörs vi snart igen. Hej då!